Hej och välkommen till den ekologiska festivalbussen. Här har vi biljettkrav. Ja. Mm. Ser bra ut. Det här är tajt schema. Sådär ja. Avstigning för festivalbesökare. Ja, tack. App. Ta en nummerlapp och ställ dig i kön. Nummer 1. Ja, det var jag. Biljetten? Ah, okej. Var kan vi ha dig då? Ja, men kolla här. Då är du välkommen in. Det är den vägen. Sen är det skyltat där framme. Det börjar ju snart, så stick iväg. Okej. Ja, tack. På den här festivalen. Den där kan jag ta. Den ska jag återvinna. Vi är faktiskt en miljömärkt festival. Ha en trevlig kväll. Är det någon som ska ha lite festival? Ursäkta. Ja? Har ni någon riktig soppa? Nej. Har ni någon langosta? Nej. Vad har ni? Ja, alltså vi hade ravioli, men nu har vi bara en macka kvar. Jag tar den då. Tar ni kort eller? Nej, alltså vi bjuder alla festivalgäster på mat, så ta den du. Men det är många fler som ska ha käk, så ja, jag kilar. Men ha det gud. Tack. Hallå! Har ni det bra eller? Ja. Nu är det dags för mig att presentera kvällens första och sista akt. Armbandet på låtsas. Ge dem en stor applåd. Har jag gott gjort det nu för att vi missade Peace and Love? Ja. Bra. Kan du hjälpa mig att sätta upp den här skiten nu?